Vad fortsätter vara så här ledsen? Kostas. Kostas. Du, jag ser på att du är jätteledsen nu. Varför är du så ledsen? Nej, du sitter bredvid mig, så det är fett jobbigt. Nej, det är faktiskt det är för att Sverige har förlorat, eller hur? Ja, vad tråkigt. Man kunde lika gärna vara i den här matchen. Men du ska vara glad, för snart åker du tillbaka till USA om en månad. Yes, det gör jag. Vart är du pluggar? I Kalifornien. Ja, ja, men vilken skola kommer du? Cuesta heter den, Cuesta College. Det är det bra? Ja, helt okej. Ett år till där. Sen då? Fotboll. Sen får vi se vad som händer. Jag vet inte ännu. Har ni anbud? Nej. Akropol? Inget sånt där konkret. Har ni drömmar? Akropol kanske. Har ni drömmar? Drömmar man dröm college. Alltid. Drömmar man alltid. UCLA skulle vara nice, men vi får se vad som händer. Kan det bli UCLA menar du? Nej, det tror jag inte. Vi får se hur det här året går. Sen vet man aldrig var man hamnar liksom. Det vet jag inte ännu. Men du planerar ändå att vara kvar i USA några år till och plugga college? Absolut, absolut. Du gillar USA? Ja, det är bättre än Sverige i alla fall om man säger så. Varför? Nej, du vet, det är ett basketland. Alltså. Sverige är inget basketland. Är USA bättre än Grekland? Ingenting är bättre än Grekland. Nej, jag skojar. Nej, men det är, USA är nog bättre än Grekland. Ja. Så vi är inte Grekland efter USA? Man vet aldrig. Jag håller alla dörrar öppna. Så att Grekland är också en dröm. Som min pappa är därifrån. Så att, ja. Det snackas lite om Pacific kanske för din del efter Ghost och College. Ja, de har kommit och kollat på våra matcher och pratat lite och sådär. Så att, men allting beror på det här året nu. Pacific är en helt okej, bra skola faktiskt. Så att, jag håller kontakt med dem, men det gäller att vara bra det här året också. Så att, vi får se vad som händer som sagt. För det var bra i år menar du? Helt okej. Inte stjärna, inte sämst liksom. Kan alltid göra bättre. Var inte Petter Wennhult där också? Ja, han var också där. Härlig kille. Center, som jag brukar säga.